Hej och välkomna till en ny härlig liten video på min härliga YouTube. Idag är en väldigt spännande dag för mig. För idag är liksom första gången jag ska träffa Victoria som kommer vara min praktikant i 3 månader. Vi har aldrig sett, men hon ska börja liksom hänga med mig idag och i 3 månader fram. Och jag är lite nervös. Jag kom hem från Mexiko i lördags. Jag kommer åka till Sydafrika på jobb idag när det här släpps, alltså fredag. Så hela den här veckan kommer vara liksom, herregud, kommer vara liksom super super hektisk. Så hon kommer verkligen bara slängas in i en sjukt hektisk vecka. För jag har ju försökt klämma in allting nu som jag måste hinna med. Men idag kommer det i alla fall bli en skitkul dag. Vi har massa grejer vi ska göra. Och första stoppet är hos min frisör. Jag ska bli blond igen. Inte jätteblond, men jag ska bli blondare. And I am super excited for that. Så precis som Victoria kommer slängas in nu i den här veckan, så kommer ni slängas in i den här dagen. Vi kör. Alltså, det här skrämmer mig något enormt. Mig med, vill jag säga. Ska vi prata om gårdagen eller? Vi måste prata om gårdagen. Håret är färdigt, kolla vad fräscht. Älskar färgen, för den är liksom lite mörkblond. Så att inte liksom super super blond, men ändå blond. Och nu har jag beställt mat hit. Den kommer i detta nu, kolla vad nice. Jag kan säga att det här är min nya favorit, mitt nya favoritsalladställe. Det heter Tree Bowl och ligger på Kungsgatan. Caesarsalladen är svingod. Brödet man får med också svingod. Och man ser inte mycket för världen, men jag lovar er, jättegod är den. Okej, då har vi handlat lite grejer inför Sydafrika. Jag kan säga så här, att både vara stylist och lite creative director är ju för fan ett heltidsjobb. Alltså jag vet inte hur mycket timmar jag har lagt ner på att hitta de här looksen jag ska på mig i Sydafrika. Alltså jag har säkert 20 timmar just nu är uppe i. Naglarna blev så här. Väldigt mycket färg, väldigt härligt. Jag kommer köra mycket så här natt. Jag vill att det ska vara mycket färg i plåtningen, men jag vill ändå att det ska vara naturellt. Så jag tror att jag kör liksom alla accessoarer kommer typ vara i färg, vilket det känns rätt kul. Jag tänker typ så här på rosa skor, gröna skor, en röd väska och så vidare. Så det ser vi då fram emot. Nu ska jag mot upp Lojsan. Vi ska köra ett hårt PT-pass och jag är sjukt nervös, men också taggad. Okej, nu kör vi. Strong, independent woman. Man bara, ja, vad peppigt. Gissa vem av oss som var sen, det var inte jag. Det var Lojsan Wallin, där kommer hon. 3 minuter sen. Vem vann? Ja, du vann. Lojsan vann. Du är styrka på grejen. Ja. Vanlig ordning så blir det så stressigt för mig igen. Jag förstår inte hur jag kan vara så dålig att planera. Men det som är nu är att jag har tränat, jag har haft möte, jag har duschat. Nu håller jag på att göra mig ordning för en dubbel date med då min sjukt nog kille. Och hans killkompis och sen Klara. Vi sågs även igår och det var så trevligt. Och Klara han fattar ju obviously tycker hur han, för idag ska vi ses igen. Så det ska bli skitkul. Jag är också jäkla hungrig efter mitt träningspass. Så jag behöver liksom lite energi, känner jag.
Och då ska jag visa för er. Den här vloggen, eller den här videon, är i betalt samarbete med protein.se. Och de har de godaste barna. Jag dör för de här barna. Hur goda som helst. De heter Slim Meal och jag gillar Crispy Caramel mest. Och jag har givetvis en rabattkod till er. Den koden är Hanna och den ger er 25% på allt. Mm, och det är så nice. Och det är massa grejer. Men de här barerna, älskar dem. Så Hanna ger 25% på allt. Och det finns liksom proteinpulver. Imorgon till frukost ska jag bland annat göra proteinpannkakor. Jag kan faktiskt visa er det, för jag tänker vi vloggar imorgon med. För jag har inte hunnit med något som att göra. Så du kan visa er det. Nu ska jag fortsätta göra morgonen, sen ska ni faktiskt följa med på den dubbelliten. Hur kul. Okej, vi börjar bli redo. Jag ska spraya på mig lite parfym. Jag älskar den här från Linn Ahlborg. Den är så nice. Ska vi se min outfit också. So this is the look. Gud, jag är verkligen blond igen. Fan vad sjukt. Och vet ni vad, jag har inget hair tak i. Mitt hår har blivit så fint. Men det här är min look. Alltså bara som ett jeans, en liten topp typ. Lite vårigt kände jag. Nu måste vi verkligen skynda oss. Jag ska boka en taxi. För övrigt min nya favoritlåt. Du, åker du nu eller? Ja, jag bokar nu. Vad har du på dig? Jeans. Oj, är det också jeans? Jeans och vit topp. Jag har också vit topp. Hjälp. Vad har du för jacka? Det vet jag inte. Bara en jacka, typ en vit jacka. Jag älskar att du och jag ska på dig. Jo, det ska bli jättekul. Se snart då. Jag bytte om i sista sekunden för att jag kände att... Men, jag vill ha vitt, men jag drar en kavaj över. En grå kavaj. Så en vit body. Jeans, grå kavaj, den här jackan. Och ett par sneakers liksom. Nu är taxin här. Vi ses när vi har mött upp Klara. Här är människan. Jag ska käka middag med idag. En av dem. Åh herregud, åh herregud, åh herregud. Olla. Du, Olla. Olla, Olla. Olla. Vi ska hit. Kolla. Du, är du nervös? Nej. Inte lite. Nej, men nu vinner du alla. Typ 30 minuter. Så får ni gärna ta ett glas i baren så länge. Ja, men då gör vi det. Ja. Grymt. Ska vi ta ett glas vitt? Ja. Rysling för mig. Rysling för dig. Jag känner samma. Grymt. Jag vet inte om du vet det här, men det finns ju en drink då som heter Paloma som ska vara jättegod. Som är döden. Ja. Både dig och mig. Vi ska testa det nu. Jag är livet. Den är tequila baserad såklart. Ja, såklart. Så vi får ju se då hur det blir. Spännande, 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 spännande. Pizza, lite räke, bananas. Bananas, räkor. Ny dag. Jag var faktiskt uppe redan vid 6 i morse och jag körde i megaformen. Det var så jobbigt, det var så länge sedan jag gjorde det. Så jag är helt slut. Sen gick jag och la mig lite. Jobbade och lyssnade på podd. Jag lyssnade faktiskt på Tully och Nicoles podd. Helt ärligt. De släppte upp deras första avsnitt idag. Och jag älskar ju att de tycker så mycket. Jag tycker det är superkul att lyssna på. Det var liksom redan tjafs i första avsnittet. Så det blir så kul faktiskt att följa den här podden. Och jag gillar att den kommer ut på tisdagar. För tisdagar är min tråkigaste dag. Jag i alla fall nu har ju som jag sa... igår, ett samarbete med protein.se i den här videon. Och jag tänkte ge mig på de här nu, proteinpannkakorna. Så det är så enkelt. Man blandar bara 2 skopor av det här pulvret, 1,5 deciliter vatten och sen så njuter man av den här pannkakan. Så jag ska visa hur man gör, så ska jag äta lite frukost. Det är viktigt att man har vatten först, för då minskar man på klumparna. Glöm inte att koden Hanna ger er som sagt 25% på hela sortimentet.
Förutom redan nedsatta varor. Nu ska jag äta upp det här. Och sen ska jag göra ordning för dagen. Då är vi ordninggjorda för dagen. Nu ska jag glömma tillbaka lite grejer på Sara. Sen ska jag på möte med en killkompis som vill berätta om en rolig grej han håller på med. Så vi ska käka lunch. Ni får följa med såklart. Sen så är det ett möte med Lojsan. Vi har nämligen fått en ny poddklippare. Och det är inte vem som helst, utan det är även vår gamla poddklippare. Som klippte vår podd, alltså vår första avsnitt. Så det här ska bli så kul faktiskt. Så det är lite plan för dagen. Och ni får såklart haka på även idag. Jag kan säga så här att jag är ju helt slut. Med tanke på hur tidigt jag var på morse. Och med tanke på att det dracks liksom de här tequila-baserade drinkarna igår. Fan, tequila är livsfarligt. Klas. Hej, hej. Du har med förut. Ja, jag med. Vi har precis käkat lunch. Jag glömde såklart visa. Vi åt caesarsallad, min favorit, här på Tures. Vad tyckte du? Alltså det var väldigt gott, men också väldigt, väldigt mycket mat. Alltså, jag är fortfarande helt stark. Jag är också jättemätt. Ja, nu ska vi båda i alla fall springa vidare. Men det var kul att se. Hej igen. Vi är nu på väg på ett riktigt roligt möte. Det är inte, du måste sluta kalla saker möte. Vad är det här? Naglarna är inte ett möte, det här är inte ett möte. Men vad? Vi ska inte fixa naglarna. Nej, det vet du, men det här är ju inte ett möte, utan det här är typ, vad ska vi säga, fitting. Ja men fitting möte. Du måste ju säga, det här är ju inte ett roligt möte, utan det är större än så. Okej, det här är en, det här är något vi har jobbat på skitlänge som vi ska få se för första gången. För första gången i hela våra liv. Ja, det är så att vi är ju extremt taggade. Nervös, jag är kissnödig. Jag är också kissnödig. Jättemätt. Jag med, och jag har också skitmycket träningsverk faktiskt. Nu jag kände att jag reste mig upp, jag var herregud. Ja, det gör så. Så ni får i alla fall då följa med. Men ni får inte se, men ni får följa med. Hur ska de få följa med om de inte ska få se? Eller får de se någonting kanske? Nej. Vi får fråga helt enkelt. Nej, men nej, inte se någonting. Men de kan få se vart vi ska in. Och sen kan de väl få se vår min när vi får se det. Ja, ah, okej, okay, det är kända. Det gör vi så. Snälla vi. Okej, Lojsan. Är det där din reaktion? Jag har sett verkligen. Nej, men absolut. Filma inte. Nej, men jag ska inte filma det här. Idag känns du lite gladare. Oj, vad spännande. Från då det där skitroliga mötet, det handlar om Sydafrika-plåtningen som vi ska ha idag. Eller som är på väg till just nu när det här, ni ser det här. Så vi fick se liksom allting och det kommer bli så bra. Så att jag känner mig, om jag var taggad innan så är jag så taggad nu. Och nu ska jag göra pedikyr och fransar hos Caroline. Jag gör alltid pedikyr här. Nu har jag haft den här ett tag. Så jag vet inte vad vi ska ta på idag. Jag har ju det här på naglarna nu som jag gjorde igår, ni vet. Så kanske något som matchar det i alla fall. Typ orange eller något kan vara snyggt. Jag är, behöver lite energi. Så jag, de här faktiskt hittade jag på protein.se. Och de är så goda. Lite såhär nyttigt godis typ. Så det borde ni faktiskt verkligen testa. Och som sagt, koden Hanna ger 25% på hela sortimentet. Utom den redan nedsatta produkter då, såklart. Både salta och söta, förstår ni? De är så goda. Jag kan säga att det är så harmoniskt och lugnt att vara här. Jag har aldrig så sovit. Hemma, fortfarande trött. Olivia är här, vi ska käka middag. Och jag har ju då, Olivia, idag bjuds du på matlådor.se. Som det så fint heter. Alltså det är såhär portionsförpackade matlådor. Alltså så nice. När man bara inte, ni vet, orkar laga mat typ. Så det finns vägg och köttbullar, musärpotatis, mos. Det finns såhär taco bowl. Det finns kikärtsgryta. Det finns typ väggfärs och pasta. Jag är lite sugen på vägg och köttbullar att testa. Och typ ketchup. Nu mina vänner så ska Olivia åka hem. Så tråkigt, men vi ska åka till Paris tillsammans, så I'm not so sad about that. Tack för att ni kollade på den här videon, hoppas tyckte det var mysig. Den blev lite hoppig och hattig, men ni fick helt enkelt bara följa med i en vanlig dag i livet. Och nu när den här släpps är jag på väg till Sydafrika och gör den här otroligt roliga jobbgrejen med Lojsan. Vi är så jävla taggade, ni kommer få se allt såklart, det kommer bli så kul. Jag var skitkul att gå på dubbeldejt som jag var igår. Trots att det är mycket nu så är det bara, jag är bara så glad och det känns så mysigt allting och kul och jag är verkligen taggad på livet. Så det känns ändå härligt. Så vi hörs snart igen. Puss!